Tjena. Nu är det äntligen helg och jag har fått tillbaka ett litet projekt som jag skickade iväg bara för typ en månad sedan. Det var ju det här emblemet, om ni kommer ihåg det. Det var ju blankt svart och detta var krom. Nu har detta blivit till våra önskemål blankt svart och detta matt svart. Så nu tänkte vi att vi skulle försöka att pussla ihop det här. Inte så jättesvårt faktiskt. Nackdelen med det här är nu att det, som jag sa, det blanka är lackat. Så nu blir det ju lite extra känsligt mot stenskott. Men det finns ju inga såna här fina emblem på marknaden nu vad jag vet. Ja, och nu har jag plockat fram lite verktyg. En liten sån här vass petare så jag kan komma in under emblemet och sen använda den här plastmugängen för att snäppa av det. Tada! Av med den gamla, eller den nya. För det var ju denna här som jag fick av Lasse, som också har köpt en Globus. Beställde dem via en kontakt från England. Heller inte helt lätt att få tag i. Men trots det, detta här är ju den gamla modellen VV-emblem. Och detta är den nya. Nu ska det bli jättespännande att se hur det blir med den här. Tada! Ja, vad tycks? Ja, men shit, det blir också riktigt bra. Ja, men kom in så ska jag visa vad jag har gjort. Ja, jag har gjort en grej till. Det här blev så jäkla bra. Jag blev så nöjd. Nu sitter jag här inne i bilen och detta här är ju sittplatsen i själva bodelen. Jag har stört mig lite på det här. Det var samma störmoment i den förra bilen vi hade i Biggan. För det var de här locken under sittdynorna var fast skruvade och det ser ni här. Det är ju de tidigare skruvhålen. Och jag undrar lite varför man gör på detta sättet. För du vill ju ändå komma åt här under. Här är EBL:en och säkringar och bodelsbatteri och även trumapannan. Sånt vill man ju komma åt när det är dags för underhåll och service. Så varför skruvar man fast de här? Är det för att det är lättare eller varför? Så jag gjorde en grej. Det här locket har jag sågat av den här lilla biten som satt precis under den här lilla väggklädseln så att den går fri. Och den här biten har jag faktiskt sågat ut från den bakre delen här. Just för att här sitter en metallplatta här som håller hela ryggstödet och bältena och allt det där. Så att den här skivan låg vila ovanpå den. Och det var inte så bra för att då helt plötsligt de här styrpinnarna blev inte tillräckligt långa. Och då halkar soffdynan av och där blir skador i tyget på undersidan som jag snart ska visa. Men det är inte allt. Bortsett från att ha sågat ut detta här så har jag även satt gångjärn här bak och en magnet fram till. Så att nu kan man enkelt öppna det här locket och komma åt allt som man har under till. Små enkla gångjärn. Inget avancerat alls. En liten gummerad magnet som vi använder till våra plåtusfästen faktiskt, till våra vattenfilter. Och ett litet metallbeslag där. Så nu när man stänger detta locket så sitter det hur bra som helst. Jag har även satt såna här små filttassar på alla de här små blocken, plastblocken som locket tidigare var skruvat i. Bara för att det inte ska bli några vibrationer eller något tråkigt. Jag blev vansinnigt nöjd med detta. Som sagt, det ska vara praktiskt, det ska vara enkelt och funktionellt. Inte mer än så. Detta tog
en halvtimme och åstadkomma lite gångjärn, såg ut och måtta. De här små styrpinnarna som sitter här, där är 2 puckar, en på den sidan och en på den sidan. Och de sticker upp. Vi ser om vi kan flukta det på det här sättet. De sticker upp en 10 millimeter. Innan så stack de bara upp 5. Och de styrpinnarna ska guidas in i de här hålen. Men i och med att de har varit så korta så har de rivit av en ring här till exempel. Som håller tyget på plats. Och det är lite tråkigt. Tanken är rätt. Men funktionen blev inte riktigt där i och med att den låg och vaggar på den här bakre metallprofilen till bältena och allt det där. Men nu tror jag det kommer bli riktigt bra. Men detta kommer vi ändå behöva ta på någon form av garanti. Eller liknande. Men det är ingen panik i lägret. Nu är den där den är. Men jag gillar ändå det här med de här styrpinnarna faktiskt. För den sitter bra när den väl sitter där. Då slipper man det där med kardborrarna och sånt som sliter i tygen. Alltså. Det tycker jag är sådär. Så detta är ändå ett bra koncept. Men sjukt nöjd med luckan. Nu är det dags att packa in allt vi ska ha med oss. Anneli är på väg uppifrån, för hon har varit på väg på kundbesök och sånt nu i veckan. Och jag kommer ta husbilen upp. Där vi ska träffa Peter och Lotta. Leva i husbil. Jag har precis gjort om lite i garaget. Anpassa till höstmode. In med solstoven, in med stekhällen och ved och fan och hans muster så att man kan ha det gött. Fällarna är också där inne. Ja, man får ju anpassa sig lite efter säsong. Vi har satt upp en liten schysst yxa där. Med en liten trevlig liten yxehållare. Ja, bortsett från yxan så har jag liksom fått monterat upp markisväven lite längre upp. Den satt ju här bakom innan, liksom här inne bakom bordet. Och som det gjorde att det tryckte ut. Så att det är mycket bättre där uppe. Så har man tillgång till den när man behöver den. Så att saker och ting har fått lite bättre plats här inne. Ja, och det är ju så med nya bilar. Man behöver liksom lite bo in sig för att man, där ska den sitta, där blir den bäst. Man får liksom känna efter. Ja, här är vår fina Detlefs-låda. Då har vi hösten och vinterns guld. Ja, ved tycker jag sätter en sån underbar prägel på en kall årstid. Där man kan sitta ute, sitta med fällarna i en stol och liksom götta sig under en filt. Och så har du en levande eld igång. Alltså det är så mysigt alltså. Och speciellt med solstoven. Slippa den där vansinniga röken. Ja, och idag ska vi passa på att göra en liten upgrade som jag har funderat på ett tag nu. Byta ut våra anslutningar till vattenfiltret till en större dimension. Det här är någonting som vi kommer att sätta standard på alla våra kit från och med nu i stort sett som säljs. Och det ska göra att man får ungefär 1-2 liter extra i minuten i genomströmning. Så det tror jag kan vara en bra grej. Så det ska vi testa även för oss. Så, och medan Berta får sin tank fylld så ska vi även se om det lilla hacket jag gjorde på själva locket till färskvattentanken, om det har hjälpt. För om ni kommer ihåg så hade vi ett vattenläckage. Och det var ju först och främst med påfyllningsvredet och det löste ju Hobby i Tenhult jättebra. Sen hade vi ett nytt läckage på själva locket. Ljudskarvarna som är själva tanken, det är 2 delar som är ihopvärmda, limmade. Och där var det en liten grej så att vattnet gick emellan på färskvattentanken då alltså. Så nu ska vi kika, vi toppfylla, se om det blir tätt. So far so good, håller på bra. Så, det är inte fullt från det är fullt. Nu ska vi se om den är tät, för det är ju det viktigaste. Ja, så bannar mig ut som att den är tät. Det var ju rätt trevligt. Men jag ska låta den vara full tills vi har kommit fram till Råvalla, för det är dit vi ska åka idag. Och på träffa lite vänner i Helsingborg, det ska bli jättetrevligt. Så att jag ska köra med full tank hela vägen upp dit. Se om du kan skvalpa lite och belasta lite. Vi ser om den fortfarande är tät när vi kommer fram. Jag håller er uppdaterade. Ja, nu börjar vi närma oss och dra. Men jag ville bara berätta om en annan liten fix jag hade gjort nu i veckan. Det var egentligen bara en skitsak, men som blev lite tråkig. För att saker och ting måste funka.
Och här på baksidan av detta trappsteget, liksom man förväntar sig att det är någon typ av avlastning eller någonting under trappsteget. Men här är bara skruvat liksom, från den panelen in i trappsteget. Ja, för här nere, detta trappsteget var förankrat med 3 skruvar. En där och en där. Här inifrån är det skruvat så, in i trappsteget. Och ja, jag är ingen ingenjör, men alltså det höll ju inte. För lägger du din vikt här, speciellt i mitten, så kände man att det började bukta lite och att materialet sprack lite grann. Det blev ingen större fara. Vi fick ju anpassa oss efter det, men jag la faktiskt en regel på insidan som jag har skruvat som avlastar nu tyngden. Så nu kan man stå och hoppa. Jag har faktiskt testat och hoppat på detta steget och det ger inte vika. Och det är sånt som händer. Detlefs är informerade och gör framsteg i verkstaden och det är bra. Det finns alltid små saker och det har varit väldigt få små saker i denna bilen kan jag tycka. Och detta är ingenting som stör mig. Det är bara kul att muschla lite i bilen och det blev superbra. En liten furregel 21x21. Klockrent. Ja, dagens mission här. Vi fick ju belysning installerat när vi hade bilen uppe i Tenhult. Vi var inte riktigt nöjda med den här. Vi tyckte den blev för stor och den byggde ut för mycket. Nu ser man att den är väldigt i framkant. Och då har vi fått tag i en Siberia SRXPA heter den här. Och det är också en liten nimmare variant som kommer att passa emellan ribborna. Vi vill att den ska vara lite inne här emellan dem. Så att det är dagens mission att få den på plats och demontera den där. Så, kablaget lossat i en smidig sån här plugg. Så det är bara plug and play med den befintliga kabelstammen som är till belysningen. Så det var ju rätt nimt faktiskt, inget klippande. Så smidigt var det. Ja, och det är en märkbar skillnad i storlek på de här. Vi är fullt införstådda med att den här kommer ge lite sämre belysning än vad den här stora gör, garanterat. Men vi har så vi klarar oss. Så nu kommer det svåra. Ja, så nu blir ju egentligen bara uppdraget som så att i och med att vi vill få in den emellan så måste vi anpassa de här beslagen. Jag vill ju få in den åtminstone innanför den första ribban så den ska ju in en 3-4 centimeter nästan. Det ska bli spännande att se om vi lyckas med. Här har det varit monteringshålet de har använt sig av. Jag tror att vi behöver kapa bort och använda oss av det inre hålet. Så, det var inte det sexigaste verket i världen. Men nu är de kapade och jag har förstorat upp hålen. Så nu har de fått en liten zinkbehandling. Lite grundfärg. Och ska bara vänta på de här och torka och härda lite. Och sen ska de få lite svartfärg på sig. Sen tror jag faktiskt att vi kan montera ihop den nya rampen. Så, nu är hållarna svartmålade och grundmålade och hela konkarongen. Så nu ska de klara allt den blir utsatt för i nosen. Väder och vind. Hoppas vi. Ja, men det skulle kunna funka. Sen tänkte jag som distans för att jag vill försöka ha den så centrerad som möjligt i gattet här. Så lägger jag de här små skumgummibitarna så hjälper den till och assistera mig under tiden jag monterar alla skruvar och grejer. Jag skruvar dit alla skruvar löst. Så att sen när jag spänner åt det så förhoppningsvis så rör det inte sig så mycket. Jag är lite nervös faktiskt. Men det kan man nu bli bra detta. Och även där lämnar jag lite plats. Så att jag kan dra åt det senare när jag har justerat in för... Nu ser jag att den pekar lite uppåt och den ska ju såklart peka rakt fram.
sanningens ögonblick nu då. Nu är den lite längre ner än vad den skulle ha varit. Men jag fick Annelies godkännande på det. Jag tror inte att man ska lite på det hjärtat. Ja, men det blev väl allt bra, eller? Det blir jättebra. Och så med hjälp av en hand ska man då para ihop 2 kontakter. Fingerfärdig man med små armar. Den lyser mindre än den större. Den som vi har på taket som kom med i bilen. Det är ju självklart. Den är mycket större, mycket effektivare. Det är ett kvalitativt märke också. Precis som Strands. Men detta handlar ju mest om att få in rampen emellan ribborna. Skulle man köra på någonting mot förmodan så sticker den inte ut. Jag tyckte dessutom att det var skitfult att den stack ut en sån bit. Det var inte läckert överhuvudtaget. Nu följer den linjerna till och med precis lite innanför. Klockrent. Det är ju 4 stift i de här och det är plus, minus. Och sen så finns där en vit kabel om man vill ha vitt ljus och en gul kabel om man vill ha gult ljus. Så det väljer man själv. Ett lyckat resultat. Jag är jättenöjd. Check på den.